you, and that's the whole truth. I will be here waiting wherever you are. Yeah, I won't leave you. Mamma, släpp mig. Mamma, jag menar det. Nej, du måste få dig nu, vännen min. Hej, detta är Emma. Säg hej, Emma. Hej. Jag har hänt... Lilla. Hej. Jag glömmer inte dig. Jag glömmer inte dig. Ska vi gå in eller? Ja. Kom in så kan vi ha en kopp kaffe. Ja. Så detta är rummet. Är detta rummet ditt? Ja. Jag måste gå. Ja. Vänt! Vad jobbar ni liksom för dig? Det var bra. Jag faktiskt tog 2 skurkar. Och så bra. Jag är liksom... Jag vet inte helt vad jag håller på med, men det var dritkult. Fara gick för en dag på mig! Syndromet. Okej. Varför är du släde? Jag vill ha en dunnen som jag inte bara har en. Två då. Ska vi gå en tur? Okej. Ska jag ha den? Vad är det på den här bilden? Hej! Hej! Jag är lite på mig. Jag undrar vilken är vän på kino. Såklart, kan jag ta med en vän? Såklart. Vart är? Klockan... 8. Okej. Varför stack du? Hejdå. Nej, det kan vi faktiskt inte. Nu ska du höra på mig, lille vän. Jag reser hit på grund av att du ska få någon ordentlig vänner. Ordentlig? Jag har... Du säger jag inte ordentliga vänner. Du är inte morra mi längre. Mamma. Ja, men ska du komma hit? Mamma. Du. Hallå, Sita. Jag vill möta min systern igen. Fortsättelse följer. Jag som en jänta Bella och jag vet att dere sikkert hadde gledet dere sinnssykt mye til episode 4. Men den tror jeg aldri kommer. Jeg er litt vanskelig at det er godt. Akkurat det. Så jeg tror det ikke kommer flere av den. Jeg vet ikke om det kommer flere serier. Det kommer sikkert snart. Okay.